Vi kan gå vidare in i museet här och titta. Det fanns många original i Mullsjö förr i världen. Det kan vara lite lömskt för att många av de här originalen lever näst, som har varit med om detta lever i dessa dagar. Och vi kanske ska vara lite sparsamma med namn här, men det, vem känner inte till Mullsjö-originalet Columbus till exempel, som ju också mycket tillsammans med den tidigare nämnde gubben Fredriksson lånade bland annat en stuga av gubben där han satt och söp. Och men i den passagen vi nu kommer till, vi kommer nu till lite trädgård, till en trädgårdsmöbel. Där sitter tre vaxdockor föreställandes Columbus, gubben Fredriksson själv, och den tredje var Sandra Oskar. Vi ser även en moped på väg ifrån den här tillställningen. Det skulle vara då den ilska bortresande Grönqvist i Nyskog som har varit här, men på grund av att han kom osams med gubbarna så åkte han därifrån istället. Men han behöver inte vara med i det här fallet. Han kan komma tillbaka i en senare passas. Här kan vi nöja oss med de tre herrarna som är församlade. Det har skrivits dikter om det här tillfället och det har pratats mycket om detta här uppe. Men här ser vi just de här tre gubbarna. Och vi ser här den här lille mörke mannen med vegamössan i handen. Han håller på och håller sitt glas över huvudet. Och det är väldigt konstigt tycker vi. Han håller på att ta en sup. Eller rättare sagt, han häller en sup på huvudet. Och nu kommer passagen i sitt ursprungliga skick. Den lille Oskar, förstår, han var här hos mig, förstår. Han fick en sup av en sjögen, förstår. Han vid vägen. Hällde han på huvudet, förstår. Sa han sjögen att jag ska aldrig få någon sup på mig mer. Då svarade Oskar, förstår. Om jag inte vill dricka så kan jag la få lukta.